Hela mina vänner, idag ska jag steka ägg med korv. Och som ni ser här har jag lagt korven, så den är där än så länge. Så äggen kommer sen då. Då tar vi de här. Så man ska lägga olja där och lägga det, och sen ska man steka den. Så där, och så öppnar man så här. Så. Där har vi det första ägget. Lite svårt att knäcka också här i. Sådär. Det första ägget blev inte så bra, men det är inget. Det är inte så mycket. Jag ska bara blanda runt här lite korv. Så. Och nu. Aj, det är roligt. Det är roligt. Så. Jag brände mig lite där, men det gör inget. Sen tar vi upp detta ägget först. Korven kan vi också ta upp. Ja, bra idé. Nu sitter den fast där, så vi kan ta korven då. Lite till måste den vara. Lite till. Lite till. Ja. Gör vi så. Blanda runt den lite. Så väntar vi lite då. Vi kan ta upp denna korven. Denna lilla delen här kan vi ta upp. Och korv. Så där. Det är en lite med ägg och så. Det ser bra ut. Vi får ta upp den. Jo, det får vi. Sådär. Det var bort med korv. Då kan vi ta upp första ägget. Tror jag. Snart då. Vi sänker nivån lite. Och så tar vi upp denna. Lite svårt bara. Där ja, där har vi den. Och så lägger vi ner den. Sen tar vi denna. Och lägger ner den där kanske. Sen tar vi den sista här. Och lägger den där. Så. Och potatismosen är också där som vi ska äta med. Så det blir bra. Och så ska vi lägga lite sån här boja. Eller vad den heter. Som man lägger på pommes ibland. Inte så mycket. Jag gillar inte den så mycket. Så. Så. Det räcker. Ja, och då. Tar vi lite sån här. Boja. Det är också boja. Verkar det så. Vänta lite. Ja, då lägger vi boja. Eller hur? Jaha, okej. Okay. Inte så mycket. Så, så. Sen tar vi lite mer där. Så, det blir bra. Jag tror det blir kvällsmat. Ja, det blir det nog. Jättebra. Ja, det blir bra. Kvällsmat. Ja. Så. Jag ska då visa hur, eller när jag äter detta och se om det blev gott då. Jag tar lite potatismos här. Den var god. Korven blev jättegod. Kan jag säga. Korven, den blev faktiskt jättegod. Bättre än vad jag trodde. Bönorna är goda. Nu äggen ska vi se. Fantastiskt, faktiskt. Det var riktigt gott. Mm. Ja, men tack för att ni tittar på denna tutorial, eller video kan man också säga. Och ses nästa gång, inte vet jag vad det blir, men hej då.